riva så här trösklar inne i arbetslivet. Det finns väldigt mycket fördomar och uppfattningar om att det är svårt och krångligt och dyrt och ett stort risktagande från arbetsgivares sida att anställa personer med funktionsnedsättning. Det tror jag är en sån sak som man behöver arbeta mer med framöver. På dina förmågor, vad som motiverar dig och vad du behöver för att komma framåt i arbetslivet. Det finns olika sätt att ta reda på det. Kring svåra samtal så har vi idag med oss Trygghetsstiftelsens anlitade coach Marita Brandel. Hej! Hej! Och Marita har ju lång erfarenhet av att stötta människor i omställning. Det här med utslussning efter vård. Jag ser ju en utslussning, man fortfarande är inskriven på behandlingshemmet, man flyttar ut i sin provlägenhet, man får stöd, dagligt stöd, man har en daglig sysselsättning. Föräldrar vars unga har suttit isolerade i hemmet i 7-8 år och förväntas klara av från dag till en annan, gå ut i en insats där man måste gå till en plats, man ska söka generellt. Första gången var jag typ 10. Man kände sig som bara någon jobbig, någon man inte ville ha i huset och man var bara där för pengarna.